Vad är det, till de som kollar, för det finns ganska mycket människor som kollar på det här, som lyssnar på din musik, som lyssnar på svensk hiphop, som vill bli rappare och göra samma grej. Vad skulle du säga är dina bästa tips till dem? Kommer tillbaka så är det någon tjej i mitt rum. Vad tycker du om hovet? Album kommer komma, så det är kommer. Ja, vill du säga vad albumet heter? Det är exclusive. Det exclusive blir, thing! Jag vill inte vara den människan som förmedlar sånt. Plus jag har syskon, fattar du? Jag måste vara den som är en förebild för mina syskon. Så jag måste tänka mycket på vad jag snackar om. Så, ja, mitt namn är Alice Dondemina! Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video! Kör! Fuck, mitt munspel. Det är mitt munspel. Hej mina damer och herrar! Vad kul att ni är tillbaka på kanalen. Det är idag onsdag den 23. Vilket betyder att den här förmodligen kommer ut imorgon torsdag. Det är snabba här. Det är snabba puckar. Bam, bam. Men det är intervjudags igen. Och innan vi går in på det och presenterar vår kära gäst, så vill jag bara säga, prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på like. Vi vill ha 10,000 fucking likes. 10,000. För Mr. Catalina. Nej, dubbla den 20. 20,000 fucking likes! Let's go. För Mr. Catalina. Och det är det. Prenumerera med den. Och följ med på Instagram, Tannas Donomina. Okej, det är dags för intervju. Och med oss har vi... även om du är ung, jag tycker inte någonstans du blir en lite OG. Det är alltså, det, du har ändå varit med längre än många. Grammy Award winning. Yeah, man. P3 Award winning. Vad har du? MTV nominerad. Ja, exakt. Jireel, välkommen. Tack min bror. Tack för att jag fick komma. Det känns nice. Det är legendariskt. Alltså, alltså. Det börjar bli. Det har varit mycket folk här. Ja. Vi ska prata lite om ditt liv och lite musik. Yes. Så. Om man börjar, jag kommer ihåg första gången jag hörde dig, det var på en låt som heter Langa Luren med Sammy. Precis. Och det har ju hänt en hel del sedan dess. Det var typ 4 år sedan alltså. Jag tror att, var det den första låten som fick mycket streams? Ja, jag tror det var den första låten som nådde en mille, du vet. Jag kommer ihåg att det var en musikvideo, du springer och grejer. Springer? Jag är för mig, jag kan ha fel. Det är Man of the Year, det kom lite senare. Vilken är det när ni är såhär, ett sort varuhus typ? Det är Snapchat kanske. Snapchat måste det vara. I alla fall. Nej, det är Catalina, bro. Jag är förvirrad. Det var länge sedan, bro. Men, ja. Men det finns en musikvideo till Langa Luren. Jag vet inte, jag har sett det. Jag kommer ihåg den. Det finns, det finns. Telefonen. Det finns. Man gick runt med en kamera på mig. Just det. Och när släpptes den? Typ 2015? 15-16, någonstans där. Det är snart 4 år sedan. Sjukt. Det är mycket på 4 år. Bro, tiden flyger alltså. Och sen efter det så gjorde du lite låtar med Pat och Po. Precis, driftig. Ja, exakt. Med dans. Naivi är ditt skivbolag. Exakt, det är skivbolaget. Som du signar oss. Exakt, precis. Du har en manager som heter Jeff. Jeff är producenten, men han äger skivbolaget också. Sen det är min manager Christian Riffo. Christian Riffo? Precis. Och jag kommer ihåg att du nämnde dem när jag var på Grammys när du fick årets hiphop. Precis. Nu i vintras. Och då tror jag att du nämnde dem i ditt tacktal. Ja, 100. Hur mycket har Naivi, för det känns som att du rappar dem väldigt hårt. Ja, alltså, det är de som satte grunden för min musik och sådär. När jag väl började, det var de som catchade mig och hjälpte mig hela vägen. Liksom. Ja. Jeff, han har alltid varit den som har proddat det mesta. Sen Riffo, han har alltid varit den smarta bakom allting. Liksom, så där. Ja. Jag läste någonstans att du träffade, om det var Pato, på något kollo typ. Ja, exakt. Jag träffade Pato på något kollo. Det var något kollo i Bromma. Så där. Folk skulle uppträda och såna grejer. Så jag minns, jag körde någon så här gammal låt. Sen han bara, vi behöver lite folk i Naivi. För han samarbetade med Naivi också. Så de behövde lite artister. Sen vi bokade möte med Jeff Roman och Christian Riffo. Sen efter första mötet, då vi bara körde sen dess. Det känns någonstans som att jag är uppväxt i Jordbro. Ja. Det är också lite så här orten, du är från Rågsved. Ja. Och det känns som att det är en väldigt vanlig grej att man så här är... Det finns väldigt många som är
en grabb från orten som vill bli rappare. Precis. Framförallt nu. Väldigt många. Nu när svensk hiphop blivit så stort. Ja. Då känns det som att det är liksom vanligare än att man vill bli doktor eller advokat. Ja, alla vill bli rappare. Och det är också så lättillgängligt nu än vad det var för typ fint. Nu du kan köpa en mic med USB. Ja, folk de spelar in med telefonen, lägger in Logic, mixar och sen bara släpper det. Och jag tror så här, jag tror att är det någons resa. Alltså jag har ju träffat mycket rappare och många av de rappare som har varit här har en liknande story. De släppte en låt, den blowade. Precis. I ditt fall, i och med att du kommer mycket, från mycket tidigare år, så finns, känns det som att så här, du hade lite liknande med att Catalea kom, den tog fart. Precis. Men det känns som att det känns som att din grej, i och med att du känns inte independent, även om du är inte. Det känns som att ni har ett väldigt bra så här, tänk bakom hur ni har lagt upp hela din karriär. Precis. Vad är det, till de som kollar, för det finns ganska mycket människor som kollar på det här, som lyssnar på din musik, som lyssnar på svensk hiphop, som vill bli rappare och göra samma grej. Vad skulle du säga är dina bästa tips till dem? Mina bästa tips är bara ha kul på vägen när du gör musiken och försök alltid typ så här, hitta på nya grejer, skriva nya saker och du vet vad verkligen. Tänka utanför boxen liksom och bara kriga egentligen. Det handlar om att kriga, för om du krigar ända du kommer komma dit så länge man bara kämpar. Och nu för tiden det finns sociala medier, du vill lägga upp massa grejer, man ska vara på hela tiden, förstår du? Det är då folk ser en, så nu är det mycket enklare. Skulle du säga att det är stor skillnad att kunna blowa idag kontra 4 år sedan? Jag hade mycket stor skillnad, bro, för nu för tiden får de lägga bara upp en freestyle och de är popping på Instagram. För att sen de kommer med en låt och den bara flyger, du vet. Förut, du vet, Instagram det var inte lika aktiv, för att så man fick kämpa med. Det fanns inte ens video på Instagram. Det fanns inte precis. Det fanns inte sådana grejer, bro. Så du vet, du fick kämpa ännu hårdare och bara släppa på YouTube och sen fick det gå som det går, liksom. Jag vet att när du släppte Catalea, jag tror jag kommer ihåg det här, för när Catalea släpptes så den flög inte direkt. Nej. Jag kommer ihåg att någon skickade den till mig och bara sa, jag bara, men det här är bra, det här är lite nytt. På den tiden, då var det mycket Jacko, det var mycket Labyrinth, precis. Det var Danny M. Precis. Och det här var någonting annorlunda. Men jag kommer ihåg att jag kollade statistiken och det var så här, den flög inte direkt. Nej, det tog sin tid, fattar du? Det tog sin tid, men till slut den bara... Till jag kommer ihåg, jag hörde den i början när den släpptes och någon skickade till mig. Och sen har jag bara ringt mig med det. Och sen typ 3 månader senare så är den överallt. Ja, skit. Och det är kul att se. Och sen efter det kom Snapchat. Ja, Snapchat kom direkt efter. Det känns som att de här två låtarna är liksom dina så här breakout songs. Exakt. Hur mycket skulle du säga att de förändrar ditt liv? Så efter Catalea, det var ju då det blev att alla kände igen en, förstår du? Sen man fick spelningar och du vet, ut och spela och börja turnera. Jag var 15 då. Jag var 15 då, så du vet, det var mycket att ta in, förstår du? Det var mycket att ta in, men det förändrade mycket. Det gjorde så jag kunde turnera, tjäna pengar på det jag gör liksom. Och det har bara byggt min karriär hela vägen. Liksom. Så, är det något tillfälle där du har... Jag försöker säga att när jag var 15, jag var värsta idioten. Jag hade aldrig kunnat brösta en karriär när jag var 15. Jag hade kastat sand på folk eller vad jag höll på med. Jo, nej, jag flyttade fan hemifrån och var säljare. Men det är så här, är det någonstans så här, på vägen när man är 15 bast och blir så igenkänd och så här. Är det någon gång du kanske känt dig så här rädd? Typ så här, är det här vad jag vill? Jag kommer ihåg när folk började ta bilder med mig på stan och så här, började jag bara säga, okej, det här är fett, men... Grejen är, när jag började rappa, jag var typ 11-12, då jag visste redan att det är det jag kommer hålla på med, förstår du? Så jag var redo hela vägen, för att vad jag skulle göra, du vet, jag gjorde det, förstår du? För jag var alltid redo, liksom. Jag hörde en intervju med dig där du pratade om så här att det folk inte ser är liksom alla timmar i studion, alla låtar man skriver som man kastar, för man hör det dagen efter, bara, det var skit. Och det är så många gånger man kan inte komma på ämnen, man sitter och drar sig i håret och bara, vad fan ska jag göra? Tycker du någonstans kanske, kan det vara så att du tycker att folk förbiser hur mycket hårt jobb som ligger bakom?
Alltså, jag kan tycka, du vet, folk vet ju inte och de ser ju inte att de hör en låt och de tänker att det är en nice låt eller det är en keff låt, förstår du? Men egentligen, vi som håller på med musik, vi sitter i studion 24 timmar och bara jobbar på liksom. Så det är svårt för dem att se också, det är inte som att vi är live hela tiden och filmar när vi jobbar liksom. Ja, sen, det är mycket jobb. Efter Snapchat, vad var nästa stora låt efter det? Efter Snapchat, måste ha varit typ Forza, kanske. Sen jag släppte ju sen alla mina som jag släppte, sen måste det ha varit Man of the Year. För Man of the Year var typ den låten som öppnade min publik lite mer. Den är väldigt annorlunda låt. Ja, exakt. Jag kommer ihåg när jag hörde den första gången att den är lite så funky nästan. Det är nog min favoritlåt med dig om man bortser från låten med hovet. Ja. När man släpper en låt som låter annorlunda gentemot det man vet funkar. Man kliver liksom ut sin comfort zone. Kände du någonstans att du var orolig att så här, shit, tänk om inte det här funkar? Jo, jag var orolig men samtidigt så här, jag ville testa nytt. Jag vill alltid testa nya grejer och bara se om det går liksom. För det är därför man gör musik, för att kunna, du vet, expandera sig och kunna göra vad som helst. Så det var bara kul liksom. Det var ingen stress, så, men det gick bra. Sen du har varit på turné ganska mycket sen dess. Jag har ju stött på dig under sommaren. Precis. Det är ju sommaren. Jag har sett dig live. Jag tycker jag är jättefascinerad över. Jag har sett mycket svenska rappare nu. Och det känns som att du har väldigt mycket presence när du står på scen. Precis. Det känns väldigt... Hela din grej känns väldigt proffsig. Mm. Det är därför det är så sjukt att den är independent. Ja, exakt. För att förklara det så folk fattar vad jag menar. När man är signat till ett jättestort skivbolag, som i mitt fall, då det finns mycket pengar bakom. Det finns liksom experter som har gjort det här hur många år som helst. Exakt, exakt. Medan man, om man tar Grecazo som ett exempel, de gör hela sin grej själva. Och då är det svårt, för att man har inte facit i hand. Precis. Medan i ert fall så är liksom hela grejen, det är så här, typ som man lyssnar på... Bara hur musiken är mixad och masad, allting är verkligen jättehög nivå. Vilket är fascinerande. Men du har varit på turné egentligen sedan du var 15. Vad är det bästa gigget av alla spelningar du har haft? Det bästa gigget... Det måste ha varit typ Gröna Lund nu som jag körde i somras. Malmöfestivalen. Uppe i Umeå, den här Brönnbosyran. Det har varit många, du vet, bra ställen. För det är svårt att komma ihåg exakt vilken, men om jag skulle säga nu skulle jag säga Gröna Lund i Stockholm. Är det något minne du har från turné som är så här, har du några sjuka turnéminnen? Typ så här, det känns som att du är en sån person som tjejer kastar sin BH på. Sjukt turnéminne jag måste ha haft... Jag minns jag var i en stad. Sen jag kom till mitt rum, så det är några tjejer som jobbar i lobbyn där. De bara, hej, ställ du bo här, la la. De gav mig rumsnummer, allting. Så jag går och spelar, kommer tillbaka, så är det någon tjej i mitt rum, du vet, så här. Hon som jobbar på hotellet? Nej, det var typ deras kompis, fattig, så de hade öppnat till henne och hon bara var där, du vet. Bro. Jag bara, vad fan tror du? Vad ska jag göra med det? Kastar du ut henne? Nej, jag var tvungen, du vet. Vad umgicks du med? Nej, jag sa till henne, du måste tagga oss. Jag förgötte. Och plus, jag blev helt lagd, du vet, för när man går till något hotell, de får inte släppa in någon. De får inte ens säga vilket nummer du bor på, förstår du? De bara släpper in en guss och sitter där, förstår du? Man måste ändå ge dem wingman. Förstår du? Det där måste vara typ en av de sjukaste grejerna som har hänt. Ah, shit. Jag önskar att någon släppte in massa guzzar i mitt rum. Så att när jag kommer tillbaka, det är klart. Jag turnerar ju med kompisar, fattar du? Vet, folk som jag turnerar med, mina vänner. Folk som jobbar med mina vänner, min tour manager, min DJ. För allihopa, fattar du? Så det är alltid kul och det händer alltid massa grejer när vi turnerar. Du har ju jävligt roliga kompisar. Ja. De Diego har jag haft här på vi har gjort reaktionsvideo. Den videon har 750 000 fucking visningar. det måste ju, jag kan tänka mig att säga, för att i den här vänkretsen som du har, liksom, du har ju tagit med dem på den här resan. Precis. Det måste kännas jävligt skönt att kunna ta hand om sina polare, fattar du vad jag menar? Ja, det är det som är grejen, du vet, det är skönt att ge sina polare jobb och ni arbetar tillsammans, fattar du? Och plus det blir roligare på vägen, fattar du? Istället för att anställa någon som du inte känner, du förstår, det blir stelt, ni måste börja om, fattar du? Om man pratar
saker som kanske inte är lika kul, men så här, motgångar. Jag hade Danny M här för någon vecka sedan. Och då nämnde han mycket typ så här, att hans största motgång har ju varit liksom det politiska. För han är så politisk i sina låtar. Ja. Har du någonting, för det känns inte så med det. Men har du någonting så här, som du så här, som är en tydlig motgång för dig? Någonting som är så här, det här är... Alltså typ om du får ta skit för någonting, eller är det någonting som i din karriär som du själv så här, alltså, har fått mycket skit för? Ingenting i karriären som jag har fått skit för så. Men det är mycket, du vet, personligt typ så här, som man tänker, du vet, när man gör musik, för att, hur ska man toppa sig själv när man gör det här och hur går man vidare? Du vet, man försöker alltid hitta på grejer. Det är typ det som kan vara jobbigt och vara som en artist ibland, fattar du? Men annars nej. Var det många som tänkte så här, när Catalea kom som en jävla smash, tror du många tänkte så här, ah, han är one hit wonder? Ja, säkert. Alltså det är ju som med typ alla som får en smash, du vet. Man tänker, okej, vad blir nästa, fattar du? Men, var det jobbigt för dig att försöka toppa Catalea? Nej, jag brukar inte tänka så mycket att jag ska försöka toppa. Jag bara försöker göra den musiken jag gillar. Sen om det låter bra, jag kör liksom. Jag hörde i en intervju att du också nämnde att målet är att du har målsättning att slå internationellt. Ja, det är det vi håller på att jobba väldigt mycket nu med internationell musik. Grejen, jag pratar ju portugisiska. Så det är ett stort språk. Ja, så vi håller på att spela in på portugisiska och ska försöka sikta på den där linjen lite senare. Så det kul. Finns planer liksom. Kul. Jag reagerar mycket svensk hiphop. Jag har pratat, jag träffar mycket rappare och så här. Och det känns som att du är väldigt egen. Det är lätt att sätta folk i fack. När man sätter gangsters i ett fack. Man sätter folk som har en viss stil i ett fack. Det känns som att du sticker ut från resten av hiphop-Sverige. Mm. Det känns också som att du är mycket mer accepterad i liksom gammel media än många som inte blir det för att det är så kontroversiellt. Kan du känna någonstans att du är mer prioriterad än många andra för att du inte är kontroversiell? Alltså, typ ibland jag kan tänka så här, typ spelningar. Jag kan inte få spelningar som andra artister inte får liksom, för att de gör en annan typ av musik. Sånt där kan man märka ibland, men samtidigt, jag har inte försökt att vara den som ska passa in i allting, för att det har bara hänt. Så, skönt ändå. På tal om andra artister och svenskrim har ju blowat sedan fyra år sedan när du blowade, och det är liksom halva topp 50 är svensk hiphop. Precis. Och så. Jag tror att så här, ditt absolut smartaste karriärsdrag någonsin är att släppa låten med hålet. För där fick ju du en helt ny publik. Ja, 100. Skulle du säga att... Jag tycker den låten är helt genialisk. Ja. Hur kom, hur kom det samarbetet till? Jag minns, jag hade träffat grabbarna några gånger. Vi hade pratat. Och sen de kontaktade mig en dag om jag ville göra en låt liksom så. Och jag tycker ändå de är sköna grabbar, för jag tycker när man jobbar, det ska ändå vara genuint, förstår du, man ska få en vibe. Så jag drog till deras studio med min producent Jeff, och sen, jag vet inte, vi bara gjorde den låten, du vet. Så här, Axel han kom med några pads, och sen efter Jeff han la beat, sen jag bara körde liksom. Och det blev den låten. Så grejen med den låten också, det passade mig. Förstår du? För jag var mig själv i låten. Jag gillar inte att göra låt med någon annan och försöka göra det de gör. Liksom. Så det blev en bra kontrast där. Det känns ju lite som att nu när den här gangsterrappen är så stor, så känns det som att så här, i orten, om man säger det så, så är inte de... Det känns som att du är uppdelat i två sidor. Ja. Du har Einar, Wanka, Zatahe, Grekazo, Adel, Drelo, sidan, och sen har du Hovet, Nolle Coco, men det känns som att du, så här, i ditt fall, det känns att du är i mitten. Ja, jag kan känna så också ibland, att jag är i mitten där, för det är svårt att lägga mig, eller placera mig någonstans, och det är nice. Vad lyssnar du på för musik när du lyssnar på musik? Jag lyssnar mycket amerikanskt och mycket Burna Boy, Afrobeat och sånt. Men om man kollar på vart svensk hiphop har landat i idag, och vart vi är. Vad tycker du om den utvecklingen?
Och den, för det har ju blivit liksom normalt att glorifiera det här med guns och knark och alla sådana grejer. Någonting som du känns inte som att det känns inte som att du gör det. Mm. Men vad tycker du om hela den liksom vågen av rappare? Grejen, alltså grejen, de här rapparna, de berättar ju om deras verklighet och vad de ser, så du vet, det är svårt att säga vad jag tycker, för det kanske är deras personliga liksom, så länge de bara vet vad de gör och de är sanna mot sig själva, då det är bara kära, för musik, det har inga regler egentligen. Nej. Det har inga regler för musik liksom. Men jag själv, jag har inte valt, för jag vill inte vara den människan som förmedlar sånt. Plus jag, du vet, jag har syskon, fattar du? Jag måste vara den som är en förebild för mina syskon, så jag måste tänka mycket på vad jag snackar om. Om man kollar på så här, vart svensk hiphop är på väg. Mm. För nu, den här vågen har varit här, den har varit här ett tag. Ja, ja. Och jag pratar alltid med folk så här om vad, jag har en liten teori om att det kommer falla bort. Jag tror redan det börjar hända. Ja. Att många rappare börjar försvinna. Okay, för att det är så som låter likadant. Ja. Det är därför jag tycker det är så kul att ha. Jag försöker ha så att de rapparna som jag har här. Ja. Tycker jag ändå ska vara några som har sitt eget sound. Exakt, som sticker ut med oss. Ja. Hur tror du att så här, musik, svenska hiphopmusikscenen kommer att utspela sig? Alltså säg om ett år. Jag tror verkligen att den kommer bara växa. Alltså. Jag tror att de här rapparna som är på topp just nu, så länge de fortsätter göra sin grej och lägga tid och kvalitet på det de gör, så kommer det fortsätta att flyga. Liksom. Jag får hoppas, för det är kul. Ja, det är kul att se. Vi ska gå vidare med ett segment som vi kallar fem snabba frågor. Let's go. Det är fett enkelt. Jag ställer fem snabba frågor. Ja. Jag vill ha fem snabba svar. Let's go. Fråga nummer ett. Vem är Sveriges bästa rappare? Just nu. Just nu? Jag måste ge den till min bror Einar faktiskt. Jag tycker han är fet, och plus han är alltid alert, förstår du? Han är snabb på sin grej. Kommer det en Jireel Einar collab? Det kommer. Vad är årets låt? Årets låt måste vara Alla mina. Årets musikvideo? Piruett Lamix. Ah, det är fett. årets album? Jag gillade Drace faktiskt. Ah. Han hade mycket feta låtar i albumet. Shoutout till Drake. Och sista frågan. Vem tror du är nästa stora svensk hiphop-stjärnskott? Nästa stora svensk hiphop? Är det någon som du bara säger, den här borde du lyssna på? Shit, jag har ingen koll, alltså. Bro, jag har ingen koll på vilka som kommer ner. Man märker att så här, jag tänker mycket på det. Så här, folk som jagar sin grej, folk som har ett mål, folk som fokuserar på sitt. Exakt. Vad andra gör. Jag har ingen koll vilka som kommer, bro. Okej, och vi ändrar frågan. Du får välja vilken artist i världen som helst att göra en collab med. Vem väljer du? Just nu jag skulle säga Burna Boy. Danemus också, hans favoritartist också. I vanliga fall så brukar det dyka upp en freestyle här. Nej, not today, kanske. Du freestylar inte, så det skiter i. Men jag bad folk ställa frågor på Instagram. Och jag fick väldigt mycket frågor. Väldigt mycket tjejer som frågar om du har guzz. Nej, ingen guzz. Vill du ha guzz? Nej, inte just nu. Du får mycket bra. Du fokuserar på din grej. Ja, bro, en grej. Hur var du i skolan? Jag var faktiskt duktig i skolan. Var det du som tog studenten? Ja, exakt. När Najib sköt ut. Hej, det kaos där. Hej, det kaos. Nej, jag var duktig i skolan. Jag försökte göra min grej. Så. När ska du släppa en ny låt igen? Shit, bro. Du vet, folk är snabba. Den här låten, den kom ut 4-5 dagar sen. Det kommer. Album kommer komma. Så det, album det kommer. Ja, det kommer. Vill du säga vad albumet heter? Exclusive. Exclusive thing. Det här får du få höra först här. I början av nästa år, mitt album Tour Life kommer. Boom. Och varför heter det Tour Life? Det heter Tour Life för alla låter jag gjorde dem under turnén. Boom. Skål. Så inte 19, sen 20? Nej. Kanske kommer en 20 efter. Who knows?
Vad tycker du om Anis musik? Har du hört min musik? Ja, jag lyssnar på din musik. Du är fet. Ja. Alltså, men du har hållit på länge, eller hur? Ja, jag är way back. Ah. Folk vet inte. Nej, det är tung. Tack. Folk underskattar mig det. Ja, men det är också för att jag är youtuber. Det kommer alltid vara så. Men jag har ändå så här 650 månadslyssnare på Spotify. Det är fet. För jag minns jag satt och pratade med Stor om det någon gång och han berättade att du har hållit på länge, du vet, allting är fett. Jag lyssnade jättemycket på Stor när han släppte ett mixtape som hette Dictory from Bikten. Det här är way, det här med en punkt seriöst, det här är jättelänge sedan. Okay. Det var när det var Vendetta era. Vem är den bästa svenska producenten? Jeff Roman. Vad fick dig att börja med musik? Musik. Har han köpt lägenhet och en BMW? Yes, två lägenheter och en BMW. Dubbel lägenhet? Förstår du? Vem bor i den? Du har nio syskon eller? Ja, jag har nio syskon. Men de här lägenheterna är hyrt ut dem. Ah, du är businessman. Förstår du? Måste tänka längre på det. Det Erik Lundin säger det i Cash and Remixen. Han säger istället för att slänga knark, investera fastigheten. Förstår du? Du är hur gammal du är? 19? Ja, jag är 19. Det är stort alltså. Det är så här, jag tycker att om man är ung och lyssnar på svensk hiphop är du en fantastisk förebild. Ja, tack. Ska han göra en låt med Ricky Rich? Ingen aning, men det kanske kommer, man vet aldrig. Är du gangster? Nej, ingen gangster. Skulle du kategorisera dig själv som gangster? Du är så långt ifrån gangster. Bro, långt ifrån gangster. Men jag tror att du är så här, jag tror att du har, man brukar säga att man har hela paketet. Och då är det liksom talang först och främst, men också ödmjukhet och bara så här. Du känns som en vanlig människa. Jag tror man kommer jävligt långt på det. Ja, bara mig själv. Vad får dig att alltid fortsätta även om du ibland bara vill skita i allt? Varför antar de att du bara ibland vill skita i allt? Ingen aning. Har du någonsin känt att du vill skita i allt? Nej, aldrig faktiskt. Jag bara kör. Är du miljonär? Pes! Beror på om Skatteverket kollar. Hur träffade du Diego? Gemensamma vänner för typ 7 år sedan. Alltså. Länge sedan. Vilka collabs kan man förvänta sig från i framtiden? Har du några på albumet som gästar? Ja, jag har några, men ni får lyssna på albumet och se. Det är mycket. Har han tjej? Är han singel? Alla tjejer vill veta din civilstånd. Jag är singel nu. Oroa er inte. Vad är ditt dyraste plagg? Mitt dyraste plagg måste vara mina... Vad kan det vara? En jacka kanske? En rolig kanske? En Rolex. Och om man vill ta en sista fråga. Vad tycker du om hovet, för de många som får om hovet? Nej, det där är väl de riktiga bra grabbar. Och driftiga också. Jag gillar de grabbarna. Jag tror att om man lär känna dem och bara prata musik med dem så fattar man också hur... Alltså, i mina, jag tycker hela bunden är genier. Ja, de vet vad de håller på med, liksom, du vet. Och de gör alla moves rätt. De är smarta. Ja. De är smarta grabbar. De är fett roliga att festa med. Ja. Om vi kommer lite mot en avrundning. Vart är världen på väg, eller på att säga? Vart kommer härnäst? Du släpper ett album som heter Tour Life. Yes. Och sen har du haft ett break från turné sen du blåade? Nej, jag har ett break nu under hösten. Nu är det inget turné under hösten. Men det kommer komma till nästa år, förhoppningsvis. Eftersom album ute, då är turné ute också. När får man höra portugisiska låtar? Jag vill inte lova någonting, men förhoppningsvis till nästa år. Och det är väl där någonstans vi kommer avrunda dagens video. Fett skön intervju, fett avslappnad. Det var inte lika mycket så här. Är du gangsterfrågan? Det var skönt. Nej, bro, idag vi fick chilla till oss snarast. Och prenumerera på kanalen om ni inte har det. Du har precis släppt en ny låt. Yes. Tillsammans med... Med Blackie, alla vet. Så den är ute nu. Ni som inte har sett den, gå in och checka. Finns länkat i beskrivningen och till din Spotify och Instagram. Och följ med på Instagram, Anis Dondemina. Dondemina på Snapchat. Och kommentera till er vem ni vill att vi ska intervjua henne. Följ med på Instagram, Anis Dondemina. Din irrelle eller Moti, är det då? Moti. Vad är Moti? Man of the year. Man of the year. Länket i beskrivningen. Lyssna på hans senaste låt. Alla vet, som också finns länkad. Och det är den. Tack för all kärlek. Tack för all support. Vi ses när vi ses.